Okej, varför ska man använda idégenereringsmetoder då? Vi har valt att ta upp två aspekter. Det finns massa. Men vi har valt att plocka fram det här att vi ska hjälpa vår hjärna att inte ta den lätta vägen. Och att man ska bryta ner stora utmaningar och befria oss från lagar och regler. De två ska vi bara fokusera på. Vad betyder det här då? Det betyder att vår hjärna är en lat hjärna. Allas hjärnor, kanske förutom Einstein eller någon sån där, något geni, fungerar på ungefär samma sätt. Vi var inne lite på det förra gången, kommer ni ihåg det? När vi ritade cirklar och sådär. Och det här är bara en liten påminnelse om det, att den här hjärnan som är överst, det är en hjärna som har inte jobbat så mycket. Vi ser att det är liksom kalla färger. Och det är vad hjärnan vill. Vill ta så små steg som möjligt. Ta snabba beslut. Inte liksom trötta ut sig på något sätt. Utan ta liksom den lätta vägen. Det första man kommer på. Då är hjärnan glad. Och ni kommer ni ihåg när ni skulle rita de här cirklarna. När ni skulle rita cirklarna i kaos. Ni skulle liksom, ja, men det får inte vara på linjer. Det får inte vara på papper. Liksom gör det mest kaosartade ni kan. Hur svårt det var. Hur hjärnan liksom protesterade. Att det var ju inte någonting som var lätt. Och det är hit vi vill. En hjärna som liksom jobbar mer. Som har tänkt igenom saker. Som har varit ute och undersökt behov. Och vet vad användaren vill. Och därefter så kan vi ta lite mer genomtänkta beslut. Så med idégenereringsmetoder så kommer vi tvinga hjärnan att inte ta den där lätta vägen. Att kanske inte ta de här besluten som, men jag pratade med några grannar igår och de berättade det här. Eller jag läste i tidningen. Det är också att man tar liksom den lätta vägen. Så det kommer vi att jobba med lite senare. Det här är också någonting som man stöter på väldigt ofta. Som jag tror också att ni kan stöta på. Kolla lite på den där bilden. Det är inte en fejkbild. Vart ska jag åka någonstans? Så där kan man ju känna, kanske. Lite då och då. Och då är det ju framförallt det här att strukturen som vi har idag, styrningen, vi har mallar för saker, vi ska jobba inom en, så här ska det vara och så här har det alltid varit, vi har patientsäkerhetslagen att förhålla oss till. Ja, men vad ska vi göra då? Vi får inte göra någonting. De här lagarna och reglerna säger att vi kan inte komma på någonting. IVO, nu ska jag säga Jonas, Inspektionen för vård och omsorg gjorde en ganska smart grej där. För de sitter ju i det här med patientsäkerhetslagen stenhårt. Det är liksom, där är det the real thing. Men där tänkte de så här, okej, vi ska försöka utveckla och förbättra vår klagomålshantering. För det är där man gör till exempel Lex Maria-anmälningar och så. Och det där hade inte funkat så bra. Anmälningarna hamnade i stora högar och man fick ingen rulle på det där. Men då var det också så här att juristerna sa nej till allt. Alla förslag de tog fram, nej, det går inte att göra. Och då blev det liksom att de låste sig. De kom inte på någonting att gå vidare med. Och då gjorde de så här, okej, vi tänker att patientsäkerhetslagen inte existerar. Den är borta. Just idag när vi sitter i det här rummet så finns den inte. Vad skulle vi vilja göra då? Hur vill vi utveckla vår tjänst? De kom upp med ungefär 16 förslag. Väldigt bra, genomarbetade förslag. Juristavdelningen sa direkt nej till 8 av dem. Men då hade man 8 kvar. 8 bra förslag att ta vidare som aldrig hade kommit upp om du hade haft det mindsetet att nej, men vi kan inte göra någonting för vi har patientsäkerhetslagen att förhålla oss till. Så det är ett bra knep att ta till för att liksom frigöra den här tankekraften. Okej, sammanfattningsvis då, innan vi ska börja köra. Att tänka på, vrid och vänd, se på nya sätt, inte så konstigt. Och bygg på resurser och det som redan finns. Om man har svårt att börja, så ta något som redan finns och så bygg vidare på det.
Och jätteviktigt, utgå från användarinsikterna såklart. Så tänk på det här, att innovation kan ju låta väldigt stort. Men det behöver inte vara någonting jättestort eller en hel systemförändring. Det kan bara vara en liten förbättring. Okej, alldeles innan vi ska dra igång nu och börja köra lite. Här på pelarna runt omkring er finns de här labbreglerna uppsatta. Och först så kommer vi jobba lite själva, men sen så kommer vi jobba i grupp och vi kommer bygga på varandras idéer. Och då är det väldigt bra att tänka på det här till exempel. Om ni får en idé som ni ska jobba med, som ni ska bygga vidare på, då säger vi ja. Ja, och vi kan göra så här. Istället för att man säger nej, men det går inte. Så att vi är positiva och bejakar andras idéer och bygger vidare. Tänk på att inte analysera heller, utan nu när ni kommer att köra igång och producera många idéer, då är det att ös ur er bara. Nu är det liksom kvantitet istället för kvalitet. Så tänk inte på att nu ska vi få ur oss den rätta idén, utan ut med så många idéer som ni bara kan. För att det är ju den här högen av idéer som vi vill få upp för att kunna plocka ut de bästa möjligheterna ifrån. Finns inga rätt och fel.